Hej, här är en liten film som introducerar komplexa tal så som de används i matte 2C på gymnasiet. Och komplexa tal är faktiskt någonting riktigt häftigt. Själva namnet i sig låter ganska tufft tycker jag, men det visar sig att de i sig själva är ännu häftigare än så. Och hela komplexa talfenomenet kommer från det här lilla problemet som dyker upp då och då när man får en ekvation i stil med det här. X i kvadrat är lika med minus 1. Eller motsvarande. Ibland har man minus 17 istället. Ibland är det minus 1. Det vanliga man säger om det här när man får fram det här är någonting i stil med det här. Att det går inte. Det går inte. Oop, nu hamnar jag utanför skrivtalen här. Inte. Och det kan man ju fråga sig. Vad är det för stil av på det viset. Och matematiker är ganska envisa av sig och de brukar inte tycka att det här det går inte är ett acceptabelt svar, utan de brukar istället säga vad händer om det går? Om vi säger att det går på något vis. Det här är samma problem som man hade för länge sedan med negativa tal, när man tyckte att det här tar 7 minus 10. Det går inte. Man får ingenting kvar. Det blir liksom mindre än 0 och mindre än 0 finns inte, så att det går inte att göra det. Och så började matematiker tycka att, ja men vad händer om det går då? Om man tillåter det här. Och sen började man jobba med negativa tal. Och det tog jättelång tid innan folk i allmänhet tyckte att negativa tal var någonting att ha. Och jag tror till och med att negativa tal under tider var förbjudna. Att det liksom var djävulens tal, de här liksom, saker man höll på med. Som inte fanns egentligen. Det fanns olika typer av bevis för att negativa tal inte kunde finnas och sånt där. Men negativa tal är rätt användbara och vi är rätt vana vid dem idag. Samma sak kan man tycka om komplexa tal. De är vi kanske inte lika vana vid, men de är väldigt användbara. Och det går definitivt att använda dem. Och vi ska se hur. Det som matematiker brukar säga om det här, liksom, om man säger att det går, så säger man, ja, men anta att det finns ett tal, vad vi nu kan kalla det, som om vi tar det i kvadrat på det här viset så får vi minus 1. Och det man har gjort då är att man har hittat på ett tal, nu ska vi se om jag kan få fram gult här, ett tal som heter i, och så definierar man på det viset, om man tar i kvadrat så får man minus 1. Och då har man ju vips lös den här fina ekvationen. För då kan man säga att x1 är lika med i. Om vi tar i gånger i så får vi minus 1. För det säger den här liksom definitionen av i. Låt mig rama in den här. Och säga att det är en definition. För det är så här i definieras. Det här komplexa, eller det imaginära talet i. Jag kommer nämna det här imaginära och komplexa om en liten stund. Definition. Definitionen tycker vi om. Definition. Varför tycker vi om dem? För att man får med definitionen möjlighet att säga att det faller tillbaka på definitionen. Och det är alltid ett trevligt sätt att avsluta ett argument eller något sånt där. I gånger i är minus 1. Så vi har löst den här ekvationen här. Men så vet vi att med andra gångs ekvationer så är det rätt ofta vi har två olika lösningar. Och i det här fallet har vi det också. Vi har nämligen minus i som är lösning. Då kan man börja fundera på, okej, men vad händer om vi tar minus i gånger minus i? Då blir man tvungen att fundera över definitioner och såna här grejer. Och det här är definierat som, och det brukar man ibland skriva på det här viset i matematiken, 3 lika med streck. Lika med minus 1 gånger i. Det är liksom det som minus i betyder. Och det är ganska vettigt, det är det man kunde förvänta sig. Och tar vi minus 1 gånger i kvadrat så är det samma sak som att ta minus 1 i kvadrat gånger i kvadrat. Och minus 1 i kvadrat vet vi precis vad det är, det blir plus 1. Minus i kvadrat vet vi precis vad det blir, för det står det här borta, det faller tillbaka på definitionen. Och det här körde då, eller så här, folk kom på att det här var ganska användbart och så började man köra med det helt enkelt. Och det är faktiskt sjukt användbart. Och jag ska visa lite grann hur det kan se ut. Det som händer så småningom när man leker med komplexa tal på det här viset. Det här i kallas för den imaginära enheten, by the way. Så småningom så kommer man liksom fram till att vi skriver upp tal på det här viset. När man jobbar med komplexa tal skriver man ofta z istället för x. Så ser man att z är lika med till exempel 3,9 plus 2,5.
2i på det här viset. Och det finns inget sätt att liksom förkorta det. Det här är ett kommatecken så att det syns där. 3,9 plus 2i. Det finns inget sätt att förkorta det här som liksom ett enda tal. Man blir tvungen att dela upp det i två bitar på det här viset. Man kan ha ett annat värde. Z2 är lika med minus 5 plus, ja vi kan ta till med minus här, minus 19,2i på det viset. Så man, med komplexa tal har man två stycken bitar. Den ena kallas för den reella delen, för det tillhör de vanliga reella talen så som vi är vana vid dem. Och den andra biten är den imaginära delen som då är någonting gånger den här imaginära enheten i. Det här påminner ganska mycket om hur vi har jobbat med vektorer i matte 1. Där vi har en x-komponent och en y-komponent eller sådär. Och faktiskt, med komplexa tal, nu ska jag scrolla ner en bit, så använder man rätt ofta också just koordinater för att, och ett koordinatplan för att beskriva komplexa tal. Och det gör man på det här viset. Nu ska vi se om jag kan få någonting att synas här. Man kan till exempel markera ett tal här. Gult. Kanske inte var jättebra. Jag tar det ändå. Jag tar svart istället här. Där. Kallar det här för Z1. Så betyder det att här. Nu ska vi se. Här har vi x-axeln. Det står x är lika med re av Z. Och re betyder reella delen av Z. Här har vi på y-axeln im Z. Den imaginära delen av Z. Nu kan vi skriva här ute. Att Z1 är lika med den reella delen är 3 och den imaginära delen är 2. Så här är då 3 plus 2i plus tecken. Och man kan rita upp andra grejer här om vi har ett tal här borta som är Z2 kanske. Så skulle Z2 i det här fallet då vara lika med reella delen är minus 3, så kan vi skriva minus 3. Och den imaginära delen är minus 1, så vi skriver här minus i. Minus 1 gånger i kan man skriva också, det är samma sak, det är ovanligt. Z2 ska vi väl ändå markera här. Att det, så. Det här komplexa talplanet kommer du säkert träffa på senare. Just i den här kursen nu så kommer vi mest bara se hur vi kan multiplicera och addera komplexa tal med varandra. Men sen kommer jag använda det här komplexa talplanet för att räkna på vinklar och grejer. Och komplexa tal är fiffiga, inte minst när det handlar om vinklar. Sen kommer ni upptäcka att det hänger också upp med sinus och kosinus och den här exponentialfunktionen och massa coola grejer. Men det återkommer vi till. En sak i taget räcker. Jag nämnde att vi ska multiplicera och addera komplexa tal. Så vi ska testa det. Om vi tar Z3 är lika med Z1 plus Z2. Om vi försöker lägga ihop de här två, hur hanterar vi det? Som tur är så är det väldigt rätt fram. Vi bara liksom lägger ihop varje del för sig. Z1, vi kan ju sätta en parentes runt, det finns det ganska lite anledning att göra just nu, men vi kan göra det. Z1 är 3 plus 2i, så vi kan skriva här 3 plus 2i. Z2 är plus här då minus 3 minus i. Så kan vi säga minus 3 minus i. Och här får vi då ta varje del för sig. 3 plus minus 3, det kommer ge 0. Skulle jag kunna skriva här 0. Och sen har vi 2i plus minus i. Då har vi bara ett i kvar. Plus i. Det får vi om vi lägger ihop de här. Och som du ser, det här blir precis samma grej om vi behandlar de här som vektorer. Om vi går från origo upp dit så har vi en viss vektor som liksom har en viss längd och en viss riktning. Vi går tre steg höger och två steg upp så har vi den vektorn. Här går vi tre steg bakåt och ett steg ner. Och lägger vi ihop de två så går vi tre steg framåt, två steg upp. Tre steg bakåt, ett steg ner så hamnar vi här. Och det är då, ska vi se om jag kan rita det med svart. Z3. Coolt. Nu ska vi se en lite ännu häftigare grej. Z4. Nu blir det lite lurare faktiskt. Nu ska vi multiplicera de två. Z1 gånger Z2.
Och här är en skön grej med matematik. Vi har egentligen alla verktyg vi behöver för att göra det här. Men jag tänker visa det steg för steg i alla fall. För det är ganska knöligt första gången vi gör. Men ingenting går emot det som vi har lärt oss förut. Allting följer de vanliga trevliga definitionerna. Och vi ska se. Z1 har vi redan. Det är 3 plus 2i. Så ska vi ta det gånger Z2 som är minus 3 minus i. Och vad blir det här då? Då ska vi multiplicera två tal med varandra. Och när vi har två olika grejer på det här viset så får vi då multiplicera varje del för sig. Det här kallas för den associativa lagen. Om det inte är en distributiva. Det är nog båda två i kombinationen jag tänker på. Det spelar mindre roll. Men vi tar det. 3 gånger minus 3. Det är minus 9. Minus 9. 3 gånger minus i. Det är minus 3i. 2i gånger minus 3, det är minus 6 gånger i. Minus 6i. Och sen har vi 2i gånger minus i. Nu tar jag och scrollar ut mig lite grann här. Vad hade vi nu då? 2i gånger minus, nu håller jag på att försvinna här igen. Minus i. Då ska vi se vad det här blir för någonting. Då kommer jag ta någon färg här. Vi tar gult. Så. Vad blir det här då? 2i gånger minus i. Det här blir samma sak som minus 2 gånger i kvadrat. Visst blir det så? Vi har i gånger i och vi har minus 1 här och vi har en 2 där. Så vi har minus 2 gånger minus i. Och det här blir då lika med 2. För minus i är minus 1. Minus 1 gånger minus 2, det blir 2. Ska vi se om jag kan sammanfatta den här i någonting fint då. Så z1 gånger z2 blir lika med minus 9 plus 2 här i slutändan. Så vi har minus 7. Minus 3 i minus 6 i till, det är minus 9 i. Och det är det. Coolt. Vi ska se om jag kan markera Z4 här också. Det är lite tveksamt. Minus 7. Det är här borta någonstans. Minus 9. Det är här nere någonstans. Här kanske vi har. Tar det med gult faktiskt. Z4 typ. Hamnar utanför koordinatsystemet just nu. Så. Om vi bara håller reda på vilka saker som är de reella delarna och de imaginära delarna av våra komplexa tal så kan vi addera dem, subtrahera dem och multiplicera dem precis som vanligt. Vill vi dividera så får vi lite knöligare och det är ingenting jag tänker gå igenom nu. Det finns lite stöd för det i boken men jag går inte igenom det närmare nu. Det var det. Komplexa tal kan verka lite knöligt och sånt där, men tänk på folket som tyckte att negativa tal var helt onaturligt och någonting jätteläskigt. Det tog bara 300-400 år, om det inte tog 1500 år eller så innan. Det känns ganska naturligt med negativa tal. Det kommer gå minst lika snabbt för dig att bli van vid de komplexa talen, så var inte rädd. Det var det. Vi ses. Ha det så bra. Hej.